välkommen till World of Tanks med mig, Leaf. Jag tänkte jag ska göra en recension om den här, IS-7. Det är en rysk tung stridsvagn och i World of Tanks är det en tier 10-vagn, klass 10-vagn kan man säga. Börjar vi då med att kolla på siffrorna, så har den 2150 träffpoäng. Och då kan man fråga sig, är det mycket? Vi kan kolla på de övriga tunga klass 10-vagnarna. Vi kan ta oss en titt på IS-7-ans brorsa, IS-4. Den har 2500. Så det är en hel del mer där. Vi kan kolla på amerikanerna, T-57 Heavy och T-110 E-5. Då ser vi att T-57 är 100 mer än IS-7. T-110 E-5 har 50 mer. Kollar vi då på tyskarna då. Maus och E-100. Så ser vi genast stor skillnad. Shit man. Mausen har 3000 träffpoäng. E-100 har 2700 träffpoäng. Och vi kan även kolla britternas också. Ser vi att även den har mer. Precis som i E-4, 2500 träffpoäng. Fransmännen då. AMX-50B, 2100 träffpoäng. Och kineserna, 2300. Så att IS-7 har näst lägst träffpoäng av alla tunga klass 10-vagnar i World of Tanks. Så se till att vara rädd om dem här. Du kommer behöva dem. Vikten då. 69,27 ton just nu med de modulerna jag har monterade. Lastgränsen är 70,95 ton, så nästan 71 ton. Motorstyrkan är 1050 hästkrafter, vilket ger bra kraft-viktförhållande på den här vagnen faktiskt. Toppfart är 59,6 km timmen och det här är den absoluta toppfarten. Och den här toppfarten, den kommer aldrig nå det på planmark, utan det här är när det går utför eller nedför. Traverseringshastigheten, ja, sen tillbaka till uppfarten. Jag vet faktiskt inte, jag minns inte hur fort den gick på plant underlag. För det kan ju variera beroende på typ av underlag också. Men den är väldigt snabb för att vara en tung vagn. Det är den. Traverseringshastighet då, 28 grader i sekunden. Och här uppe på klass 10, och för att vara en tung stridsvagn så är det helt okej faktiskt. Då kommer vi till pansar då. IS-7 har 150 mm tjockt pansar i fronten och som ni ser så är det väldigt sluttande. Och den har ju även som sina mindre bröder den berömda pike-nose-konfigurationen av frontpansaret. Så IS-7 behöver inte vinkla pansar på. Den gör det åt dig. Så att när du står väl mot fienden så ska du stå så här. Helt rakt vänder mot dem. Och sen, men sen är det ju självklart det, på så många andra vagnar i World of Tanks, så är den här bukplåten här väldigt sårbar. Så kan du stå i skydd och försöka dölja den här, så kommer fienden få det svårt att få in penetrerande träffar på det. Men då har du den här. Förarens lucka är sårbar. Men det är som sagt väldigt liten yta och kunna träffa också. Men det här är en weak spot. Alternativt så de här två. Periskopen på luckorna här uppe är också weak spot. Men det är också väldigt små mål. Och är väldigt svårt att. De här blir svåra att träffa som sagt. Kollar vi då på
sidopansaret på IS-7an så är det 150 mm det också. Och då kan vi kolla här. Mellan den yttre pansarplåten här och skrovet så är det en luftspalt, så kallad spaced armor. Och ni som vet vad spaced armor är för någonting, ni vet ju vad jag pratar om. Så den här delen, det är spaced armor på IS-7an. Så att ska du skjuta på en IS-7-sidan, så se till att få in ett skott här i den här glipan ovanför upphängningen. Och går vi då bak, så har vi 100 mm bak till. Och ja, här är bara att skjuta. Så visst, kan du manövrera ut en IS-7a, så försöka sätta ett skott i häcken på en. Då har vi tornpansar, 240 mm i fronten, och IS-7an som många andra ryska vagnar har ju den här där väldigt, väldigt runda former på tornet. Väldigt sluttande. Och då har vi 240 mm i fronten. Så skjuta på en IS-7a i fronten på tornet, det är ingen bra idé. Sidan så har vi 185 mm. Det är fortfarande ganska tjockt. Bak till 94 mm tjockt. Som är, det är samma sak här. Kommer bakom en IS-7a, pang. Eldast den är 4,38 skott i minuten, vilket är väldigt lågt, och det kommer jag gå in på lite senare när det gäller eldhastigheten och omladdningstiden. Torntraverseringshastighet då, det är 25 grader i sekunden, och vet du vad, det är faktiskt helt okej här uppe på en, för en tung klass 10 vagn. Jag tror Maus har 16 grader i sekunden och E100 har 20. Så 25 graders torntraverseringshastighet i sekunden, det är väldigt bra. Siktsträckan är faktiskt bra, 400 meter. Signalräckvidden är väldigt bra, 720. Så kollar vi då på din besättning och vilka färdigheter som kan rekommenderas på den. Vagnschefen, nu har inte jag nått dit på 100%, så jag har inte kunnat börja träna dem än. De flesta brukar väl köra reparationer, och sen vapenbröder är väldigt bra. Det jag kommer börja med på den här dock, det är ju sjätte sinne på vagnschefen. Skytten, där vet jag inte vad jag kommer välja faktiskt. Den har fyra alternativ på individuella färdigheter, och den har ju sina gemensamma, så det får jag ta en funderare på när jag kommer dit. Föraren vet jag, det här blir någon av de två. Förebyggande underhåll och mot, eller motbromsning, eller både, ja, båda två för den delen. Och sen blir det väl reparationer eller vapenbröder eller något liknande sånt, det får jag se. Laddare då, då är det så här att nu kommer jag träna lastsäkring som färdighet på den här. För att ammunitionsstället på IS-7an är väldigt, väldigt bräckligt. Det blir lätt utslaget. Så just nu har jag den här modulen, brandskyddat ammunitionsställ klass 2. Och tills dess att jag kan använda mig av den här färdigheten lastsäkring, så tänker jag ha den här monterad. För att för att minimera risken att ammunitionsstället blir utslaget. Men nu är det så här också. Kan vi klicka upp de här två killarna. Nu kanske du ser en sak här. IS-7 har två laddare. Och kollar vi då på den andra laddaren. Han är även radiooperatör också. Så att jag vill ju träna lastsäkring på min laddare. Och som du ser har bägge två lastsäkring som färdighet. Men det är det också. Tränar du bägge på lastsäkring, så får du inte dubbel effekt faktiskt på de här. Utan då kan du utnyttja de här färdigheterna istället. Hans färdigheter som radiooperatör till exempel. Eller ja, reparationer eller vapenbröder.
Så när en laddare har, eller om en vagn har två laddare och bägge har samma färdighet, så räknas bara den ena färdigheten. Så där ska vi se. Nu ska vi ta oss en titt på IS-7:ans beväpning, och den är massiv. Det är en 130 mm S70 kanon, och det är den största kanon som monteras på stridsvagn någonsin faktiskt. Eldhastigheten är 4,38 skott i minuten, och det är väldigt lite. Penetrationen är ju 250 mm, 303 med premium, 68 med spränggranater. Den gör 490 skada med standard, 490 skada med premium, 640 med spränggranater. Spridningen är 0,4, vilket inte är särskilt, ja, spridning på 100 meter. 0,4, och det är inte särskilt bra. Den här kanonen, ska tilläggas, den är inte speciellt träffsäker, om man säger så. Sikttiden är 3,4 sekunder. Så det gör den ju absolut inte mer träffsäker. Men jag tror det är mycket det också, att anledningen till att valet av klass 10 vagn, att många faller på det just i World of Tanks, är för att många faller just på IS-7:an, tror jag, är mycket just för den här beväpningen. Och jag menar, 130 mm kanon, det är inte dåligt. Men skenet kan bedra. När du följer trädet här från KV1, så har du två grenar att välja av tunga vagnar. Den ena leder från KV1S upp till IS-7, den andra leder från T150 upp till IS-4. Så den här grenen här, här har du mer mobila men mindre bepansrade vagnar, medan den andra är mer bepansrade men mindre mobilare vagnar. Och vi gör så här, tycker jag. Vi jämför IS-7:ans kanonbeväpning med hans brorsas, IS-4:ans. Och där tryckte jag på fel knapp. Så då trycker vi så. Ska vi se. Och det här, det kommer kanske skillnad. Att IS-4:an är minst lika bra vagn, rent generellt sett, när det gäller beväpning också, fast någon mindre kaliber. Då ser vi här. IS-7:an 130 mm. IS-4:an 122. IS-7:an 4,38 skott i minuten. IS-4:an 5 skott i minuten. IS-7:an 250 mm penetration. Och IS-4:an 258 mm penetration med standardammunition. Så kolla siffrorna här. Och där har vi, de här har vi kollat redan på IS-7:an. Så om ni kollar det här, så har den bättre penetration med standard premium. Spränggranater är densamma som IS-7:ans kanon. Men IS-4:an har mer penetration, men den gör mindre skada. 440 jämfört med 490 respektive 640 530. Men då kan vi också säga att spridningen var ju 0,4 på IS-7:an. Den 0,38 på IS-4:ans 122 mm kanon. Sikttiden är 3,4. 2,9. Så det här är en klar förbättring. 2,9. Men det är fortfarande väldigt mycket. Så tekniskt sett är ju IS-4:ans 122 mm kanon träffsäkrare än IS-7:an. Så rent generellt sagt, som jag sa också, så är IS-4:an en minst lika bra vagn som IS-7:an faktiskt. Ja, och sen kan vi gå på, ja, som ni ser också, det kan tillägga också, när man har kommit hit och spenderat sina surt förvärvade 6,1 miljoner krediter på den här vagnen och sina 189 000 i XP för att forska fram den, så
ser vi här att det här är den utrustningen som är monterad på den. Så som ni ser så kommer ni inte behöva forska fram några mer saker på IS-7an. För det här är de grejerna som är monterade och klara på den. Och det är väldigt skönt när man egentligen nått hit upp till klass 10. Moduler kan vi kolla på. Ja, det första jag skulle valt, eller valde för den delen, det är ju ansättare såklart för att få ner laddningstiden. Mitt andra alternativ kommer faktiskt att vara förbättra ventilation klass 3 när jag börjar träna min laddare på lastsäkring och kan ta bort den här brandskyddade ammunitionsdelen klass 2. Så mitt andra alternativ kommer bli ventilation. Mitt tredje, då finns det två alternativ att välja på som är väldigt bra. Vertikal stabilisator och sen har vi förbättrad eldriktningsmotor, 10% snabbare sikte. Så det är de tre modulerna jag kan rekommendera på IS-7 faktiskt. Sen är det ju upp till dig också vad du vill ha monterat, så det finns som sagt en hel del att välja på. Det gör det. Ja, men då var vi väl klar här då. Och då tycker jag att vi går vidare till min game replay med IS-7. Ni får det så bra. Hej då. Ja, då står jag här i min IS-7. Vänta på att striden ska börja. Där gick omgången. Så på den här kartan, när jag börjar från den här sidan, så brukar jag avancera in mot stan. IS-7 är ju som sagt en brawlervagn, som det kallas, en närstridsvagn. Det är ingenting att stå gömd med och skjuta på håll med, utan det är fram till fienden och skjuta ett skott från nära håll helt enkelt. Då säger jag, då första tiden börjar hoppa upp på kartan och där viker jag av. Jag gillar den här vagnen, men taktiken tycker jag inte. Den taktiken som är den här vagnen funkar bäst med, ingenting jag riktigt har vant mig vid det. Så den kan vara ganska svår att spela med. Kolla om jag fick sikta på någonting, men de står på andra sidan. Husen där. Där har de bara skjutit på 300. Ska vi se, kikar upp hörnet här. Se, där har vi en 10. Där har vi Conqueror. Där fick min skott på han. Och jag fick få en träff. Jag skjuter på den där 300. En våffeltruck E100, men studsa. Så jag måste träffa hans skrov. Där tog de en träff. Eller fick en träff. Och nu är det en som håller på. Ja, jag är ganska försiktig faktiskt. Det är jag. Jag vill inte ha för bråttom. Men det står 4-1 till oss. Så det går bra för oss, men ja, 5-1 nu. Så nu blir det lite svårare för 4-1 då. Svåra vänner till deras fördel. Så att 5-2. Ska vi se. Ska vi kolla, därför kan jag en bra träff. Jag sköt inte många skott i den här matchen. Så där, men han är på
IS-7, men han är på andra sidan huset. Så det är ingenting jag kan skjuta på. Så följer efter objekt 704. Där har vi en Waffeltruck E100, men nu på andra sidan. Så jag följer med mina medspelare för att igen skjuta dem. Så här då. Där fick en ST1 in en bra träff. Now it's my turn. Så åker fram. Där fick jag en bra skott på Waffeltrucken. Och den där, just den Waffeltrucken jag sköt på, den är klass 8. Och de tål inte mycket skott. De här gör klass 10, så jag tycker inte jag tog så mycket ändå. Men ja. Gör man skada så står man bra för det man gör. Oj, förlåt, det var inte meningen. Det var lite mitt fel, men ja. Jag tar det ganska bra ändå. Jag backar tillbaka till rätt långt så att han kan reparera. Men där stod det mitt Waffeltruck E100. Och ja, det är 5 kvar på fiendens lag. Så nu är frågan, vart ska åka? Där har våran objekt 704 fått tag på en BC-25T. En bra träff på han. Gjorde 487 skada. Nu står det en sprängd Waffeltruck i vägen. Så försöker genskjuta den här BC-25, men han är snabb. Det är medeltung, va? Så han är väldigt mobil faktiskt. Och nu försöker jag klämma mellan husen här. Det här kanske är lite roligt ut. En IS-7 är på tok för brev för att komma mellan där. Jag skulle haft vaselinburken med mig. Men det hade jag inte. Så att då får vi åka här igenom det. Jag fortsätter ta upp jakten och där har vi en leopard. Men han var utslagen. Objekt 704, den har en kanon som... Ja, man vill inte medan objekt 704 en mörkgränd om man säger så. Där skriver jag, very good job team. Greetings from Sweden, skrev jag i chatten. Och där skriver en Jag Tiger, hejsan! Så jag vet inte om man är svensk, men jag skriver tillbaka själv. Så ja, vi fortsätter avancera. Det är 2 fiender kvar och vi har börjat capat flaggan. Nu, såg ni? Isen brast. Jäklar, där var det nervöst. Så jag hoppas på att få in ett skott till på fienden, men det kan jag glömma. Och där vann vi. Jäkligt bra jobbat, killar. Tack för en bra omgång.